Zlatan, lyssna nu. 3-0 hemma, så vinner vi borta. Kom igen Sverige! Okej, matchen mellan Sverige och Danmark går vidare. Nu har vi kommit fram till den stora matchen mellan Zlatan och Niklas Bentner. Jag har expertjuryn här, Frank och Melvin. Ni är redo för nästa match. Och nu ska vi se vad de här spelarna går för. Första frågan är, vem av Bentner och Zlatan har den tuffaste frisyren? Jag tycker Norge. Ska vi ta Norge? Ja. Nu viskar de här, vi hörde inte riktigt. Vad viskar ni om? Vi sa att han har ju varit ganska cool, men han ser ju lite rolig ut och så, så vi tar nog han. Ni tar Niklas Bentner? Ja. Ja. Okej, och nästa fråga. Vem av de här två killarna har det bästa skottet? Zlatan. Ja, det är inte Zlatan. Oj, det här var ni snabba med. Varför var ni så snabba med det svaret? Jag vet inte vad han... Han skjuter ganska hårt och han är pricksäker på att skjuta, så han är jäkligt bra. Okej. Nästa fråga, det står 1-1 här nu mellan Bentner och Ibrahimovic. Då undrar jag, vem har de snyggaste skorna? Jag tänker Norge. Du tänker Norge? Ja. Kanske Danmark? Ja, Danmark då. Jag tar nog Sverige. Så vi tar nog 2 streck på båda. Eller 1 streck på båda. Okej. Skomatchen mellan Zlatan och Bentner står 1-1 där. Nästa fråga då. Vem av de här killarna har den häftigaste målgesten? Det är nog Zlatan, va? Ja, det kan man. Okej, Zlatan går upp i ledningen. 3-2. Nästa fråga. Som också är den sista. Här kan det sluta oavgjort eller så kan Zlatan vinna. Yeah. Vem av spelarna är bäst på att nicka? Zlatan. Ja, det är nog Zlatan. Han är väldigt pricksäker med sina nickar och hur han gör och så. Så han är väldigt bra på att nicka. Så vi tar han. Vi sitter i klassrummet. Ni kan räkna ihop. Hur slutade matchen? Det var 4-2. Ja, 4-2 till Sverige. Eller till Zlatan.